allihopa och välkomna till en ny stad och en ny vlogg. Vi har landat in i Kuala Lumpur, 1000 Miles Hostel heter det. Vi har bokat ett private här, så Fred och jag har ett och Maja har ett för att hon vill lyxa till det lite sista dagarna innan hon flyger hem. Och ja, private är billigare när man är två än att boka dormsen då. Så här bor vi. Vi har åkt typ 5 timmar buss för att ta oss hit idag och tänkte att vi skulle ut och käka lite nu. Klockan är typ 4 på eftermiddagen, så det blir en väldigt chill, lugn första dag och mest planera våra 2 heldagar här med Maja, och så får vi se hur länge vi stannar. Vi har 3 nätter, Maja har 2. Så häng med på denna storstadsvisit. Så vi har promenerat bort till Central Market och här inne ska det finnas en food court där vi hoppas att Maja kan få lite mat. Vi har haft lite problem med vegetarisk mat. Vi har också haft problem i och med att det är Ramadan med att hitta mat allmänt medan solen är uppe. Så vi har liksom lite involuntarily fått fasta. Va? Ja, men det är mer folk i rörelse här, så det är en större stad, så vi hoppas. Men det är så mysigt. Så vi har satt oss ner och beställt in. Maja håller fortfarande på att bestämma vad hon vill ha. Vi beställde varsin laxa som är, vad har vi förstått, känt i det här området. Så det är någon soppa med nudlar och jag fick räkor, ägg. Så det tror jag absolut blir gott. Jag är hungrig, så det kommer nog gå ner. Det här var jättegott. Det var perfekt. Alltså lite spice, men bara så det är mer smak. Det gör det. Så jag har fått lite mat i magen och ska gå på en liten sightseeing-tur. Det är faktiskt ganska gött att vara i en storstad. Det var länge sedan man såg liksom höga byggnader. Det är typ Bangkok sist. Och det var ju ett tag sedan. Väldigt ordnat måste jag säga. Jag är väldigt imponerad över hur rent och städat. Alltså i den här stan jämfört med Bangkok. Helt galet, 2 skilda världar. Häng med så kör vi lite sightseeing. Så det vi tittar på här är Masjid Jamek, som är en stor moské, om jag förstått det rätt, som byggdes på 1900-talet. Så den är ett par år. Men det brukar ju kända byggnader vara. Men häftigt med ånga man skickar ut och sådana. Moskén är stängd för besökare just nu. De skulle öppna på lördag. Så vi går dit då istället. Men vi promenerar våran promenadsightseeing och spanar in annat istället. Jag tror att den här byggnaden här, bakom den, så ska det vara så här ett stort torg och lite sånt. Så det kommer mer. Men allmänt, ganska fin vy. Klocktorn. Malaysias högsta flaggstång. Så det vi tittar på här nu heter Sultan Abdul Samad Building. Det är ett government building typ. Dit ska vi. Så nu promenerar vi runt byggnaden. Så fint med färgerna. Jag måste ändå säga att jag är riktigt imponerad över hur grön Kuala Lumpur är som stad. Det är liksom träd och buskar och grejer överallt. Det är ändå trevligt. Här har vi namnet. Bangunan Sultan Abdul Samad. Så Sultan Abdul Samad Building. Som är en The State Engineer C.E. Spooner ville ha ett stylish choice. Ja.
Ja, det är samma arkitekt som på moskén. Mitt problem är att jag står här och jag somnar men jag orkar inte läsa. Jag liksom bara tittar men jag tar inte in något. Kan du ge mig en uppdatering? Det är nordisk islamisk arkitektur. Kallas Mughal. Den har en lökformad domes, alltså de här grejerna på taket. Och mycket flowery open arched. Så, alltså de här bågarna som ser ut lite som blommor. Pinnacles on the roof är typiska Mughal elements. Det finns andra element från Moorish. Och Moorish är då västern-islamisk arkitektur. Det finns även europeisk arkitektur inmixat i det. Den är 40 meter långt klocktorn. Och legenden säger att 4 miljoner tegelstenar användes. De tappade inte en enda tegelsten när de byggde den här byggnaden. Tror du på det? 4 miljoner tegelstenar. Tror vi? Att de kastade upp 4 miljoner tegelstenar utan att tappa en enda. Det Tror inte jag heller. Så där har vi byggnaden från en annan vy mot vad vi hade tidigare. Och här har vi den. Den långa flaggstången. Och runt här så är det typ lite fontäner, en liten park. Väldigt mysigt område måste jag ändå säga. Precis bredvid själva flaggstången och torget och allt det där så finns Gallery Kuala Lumpur. Som ska vara ett kostnadsfritt galleri om historien och så här i Kuala Lumpur. Och det ser ut att vara open, för det står open på en skylt. Så vi tänkte att vi går in och kikar en sväng. Det är bland de längsta flaggorna i världen. Här inne har vi någon som har lite mycket fritid och gillar Lego. Quote från Maja. Herregud. Det är hela Kuala Lumpur. Alltså det här har varit min dröm att bygga där i Lego när jag var liten. Okej, så nu har vi varit inne på det här lilla museet. Verkligen så sevärt. Det kostar ingenting. Jättemysigt att gå runt där en liten stund och kika. Det är jättehäftigt. Så här. Ja, men, lite arkitektur och sen lite fix över staden. Och så man bara förstår lite mer historien bakom arkitekturen och sådär. Men nu tänkte vi att vi skulle promenera till Chinatown. Se om vi kanske kan få i oss något lite kött, något att dricka kanske. Innan vi tar en tidig kväll, har jag en känsla av att det blir ikväll. Nej, men gå till Chinatown, sen chilla lite. Sen kanske vi sätter oss och spelar ett parti kort på takterrassen och tittar på KLCC Tower. Vem vet? Men nu, Chinatown. Vi hittade inte jättemycket att äta eller något sånt, så det fick bli en 7-Eleven på vägen hem. Så har vi gått upp till
takterrassen på vårat hotellhostel. Bara ska sitta här och spana på tornet. Eller ja, tornen. Spela lite kort, dricka lite gött. Ja, ha det trevligt helt enkelt. Skål! Som ni såg så fick terrasshänget ett ganska snabbt avslut för att det började regna och åska. Men det var en ganska häftig grej att bara sitta där uppe och titta på när molnen kom in, det började blixtra och så kom regnet. Nu har vi bara gått upp och sen har vi gått över gatan till ett ställe som heter Timothy's för lite frukost. Så jag har fått in en surdegsmacka med omelett. Vi tog eggs benedict och en wienerbröd och en kaffe. Maja har inte kommit än, men hon ska få en yoghurt. Ska försöka lite. Och sen är planen idag att åka upp till Battery Caves. Så det ska vi göra idag. Häng på! Så, frukosten är i magen och vi har bokat en Grab för att ta oss upp till Battery Caves. När vi är 3 så är det typ billigare att åka Grab överallt än det är att köpa separata tågbiljetter dit. Kan tyvärr inte rekommendera frukoststället. Det var alldeles för dyrt för de små portionerna. Och utöver att priset i sig var lite saftigt i grund så la de till 10% serviceavgift. Och man fick gå och beställa själv. Det var liksom ingen så här, de bar ut maten och tunnade tallrikarna. Det var liksom ingen så här, det tyckte vi inte var så bra. Men you live and you learn. Taxin har anlänt vid Battery Caves. Så vissa av oss klär på oss lite extra kläder. Så att vi är appropriate för tempel. Och sen så ska vi börja promenera upp för trapporna. Taxiresa kostar 14 ringar. Helt galet. Det är typ 10 kronor var. Helt sjukt. Så är det dags att promenera upp. Vilken jävla groda! Jag ska nog stoppa ner mig nu. Dags och gå. GPS. Akta dem bakom dig. Vi har blivit renade av någon som stod där och renade folk. Jag vet inte ens vad det är. Ja, vi stod så jättefascinerade så kom man och tryckte aska i pannan på oss. Så ja, känner du dig ren, Maja? Nej. Du då? Jag känner svettig. Svettig, ja. Same, men häftig grej. Jag tycker det är kul att inkludera då, men det är bra om man förstår vad man gör. Jag såg hur han tittade på oss och sen ställde ner den. Sen kom han ändå. Ja. Herregud, vad de klättrar där uppe. Ja. Så nu har vi gått ner för alla trappor och gått in i det templet som är precis nedanför plattan. Jag tänkte att vi skulle kika. Alltså, hinduistiska tempel är
så fina med alla färger. Jag älskar verkligen alla färger. Jag är nog orenad, för de ville rena mig ytterligare en gång. Nej, jag vet inte vad det vita innebär. Jag hittar ingen på Google, så om det är någon som vet. Ganska skriva. Då har vi tagit en chillstund och pluggstund på hotellet och har nu tagit spårvagn, pendeltåg, någonting till KL Central för att promenera över till Little India och käka lite middag, titta på tempel. Ja. Bara vara helt enkelt. Det är kvällens plan egentligen, klockan är 6. Så det blir en kvällsaktivitet. Det har regnat och åskat som bara den nu i eftermiddag, så luften är riktigt sval och skön. Det är riktigt skönt att bara vara ute och hänga. In på en indisk restaurang som heter Ja. Testar vi lite olika indiska rätter. En plain masala någonting. Jättebra fråga. Nu har vi checkat upp. Gott. Ganska starkt tyckte jag och Maja. Fredde tyckte inte det. Men jag tror att det är bara vi som är ovana egentligen, för att men det är ju starkt, det är mycket smakrikt. Vet inte om jag skulle säga åh, hit måste ni. Nej, men så har jag inte känt med så många ställen här i Malaysia. Känner ni att ni har svårt att hitta mat som är god, precis som oss, gå dit, för att det var helt okej. Så nu ska vi promenera tillbaka till tågstationen, eller ja, stationen, och ta tåg, pendel, vad vi nu vill kalla det, tillbaka till vårt hostel och chilla. God morgon, eller ja, god lunch. Det är dagen efter vi var ute och käkade indiskt och kollade på Little India. Och det är en mankort. I natt vid, kan det varit strax innan 12, så knackade det på dörren. Det paniklaget från Maja, som insåg att hennes plan gick om 2,5-3 timmar och inte, alltså natten som kommer nu. Hon flög 02.25 på den 8:e. Och hon tänkte ju att det var natten till den 9:e. Ja, nej, jag vet inte. Oavsett, det hade blivit fel. Hon behövde till flygplatsen. Så vi fick packa ihop henne och stressa henne i en grab till flygplatsen. Fred och jag hängde med, så till att hon var incheckad och springa. Hon var ju där typ 1,5 timme innan planet lyfter. Hon skulle igenom immigration, säkerhetskontroll, allting. Men hon hann. Vilket ju är jättebra, men jättetråkigt att vi bara förlorade sista heldagen ihop. Han liksom inte säga hej då ordentligt. Vi hade tänkt gå ut och käka, och lite mysigt idag, liksom titta på tornen, allting. Hon bara försvann, så det var lite vakuumkänsla nu. Vi kom hem ganska sent. Vi väntade till hon var igenom säkerhetskontrollen, så ifall hon behövde hjälp med någonting. Så vi kom hem hit vid typ 2:30, 3. Så vi har sovit ut idag. Sen har vi båda suttit och
pluggat och fixat och bara chillat. Och nu, vi var ute och köpte lite frukost lite snabbt, men annars så har vi bara varit på hotellrummet. Nu är klockan lunch, så vi ska ta tunnelbanan bort till KLCC Park och köpa lite där och sitta där och käka lunch tänkte vi. Och bara ha en mysdag. Fred och jag, det är vår första dag bara han och jag, så det ska bli lite kul. Men ja, vilken jävla flopp. Maja är borta. Nu är det Fred och jag bara istället. Så typ alla de ställena jag hade sparat var typ stängda eller sådär. Så vi bestämde oss för att gå in på en galleria och käka på en food court precis bredvid parken. Så vi har verkligen utsikt över parken här från gallerian, och vi har beställt in varsin claypot-tallrik. Som ändå ska vara liksom malaysisk mat. Så det kändes bra att få lite sånt, och det var bra pris på det. Så ska vi ut och upptäcka sen. Det kom också lite regn. Nu verkar jag klarnat upp igen, men vi bara så här, ja men vi går in och sätter oss. Så det känns ändå bra. Så vi har kommit ut ur shoppingcentret, och bakom mig här berömda tornen. Tvillingtornen. Som gjorde Kuala Lumpur känt. Nej men det är väl typ den byn man känner igen när någon säger Kuala Lumpur, så är det väl tvillingtornen ändå. Så här har vi dem. Utifrån i alla fall. Så superview på GoPro får vara på för att kunna se tornen i en vy. Jag tror de var 600 någonting meter höga. Så det är ändå rimligt då. Nej, det är det som är det tornen som är? Ja, högsta tornen som finns. Var inte de högre? Det får googlas. Okej, så Fredrik har rätt. 452 meter hög är Petronas-grejerna. Och 600 är KLCC-tornet. Som jag antar att det är det där tv-skrapan typ. Så ja, höga byggnader. Coolt ändå. Alltså det är så roligt med städer, för jag blir verkligen så här, ja det var ett torn. Fint, då går vi vidare. Nej. Ska vi hitta någonstans där vi bara kan chilla i skuggan, prata lite, planera dagarna framåt. Och bara ta in naturen innan vi lämnar Stockholm. Vi har promenerat runt ett tag i parken nu, och nu var det dags för en eftermiddagsfika. Så vi har gått in i det här köpcentret igen och slagit oss ner på The Coffee Bean, tror jag det heter. Så vi ska ha beställt in söta kakor och varsin kaffe. Så det ska vi käka nu. Mys! Runt i lilla parken ett par timmar nu, så nu är vi på G till det andra tornet då. Det är typ bara 10 minuter, en kvart att gå emellan, och det är ganska fint område ändå med många höghus, många finklädda människor, många fina bilar, så typ en upplevelse att bara promenera här. Sen kom det in lite moln och lite
skvätt som vanligt här, men inte så att man behöver ta skydd. Jag upplever att i Thailand var det verkligen skyfall. Här är det droppar. Lite droppar och lite muller. Men man klarar sig. Här har vi det. The Tower. Ska se om vi kan komma närmare, men jag är uppe. Så vi är framme vid basen på TV-tornet och har åkt upp för rulltrapporna till liksom där man går in. Vi ska inte åka upp för att man får inte åka upp just nu på grund av vädret. Vi hade nog inte tänkt åka upp heller, men det åskar. Så jag tror inte man får vara där uppe när det åskar, antar jag. Det stod att man inte fick åka upp nu i alla fall. Men bara att vara här på basen, alltså det är ju lite uppe, så det är fan fint. Tycker jag i alla fall. Som man ser, det är ju högsta. Det är 600. Jag hade fel. Ja, titta solnedgången mellan där. Där. Vad bra man ser det. Och sen har vi ju det stora tornet. Det är så jävla högt upp. Tänk om det där bara skulle välta på oss nu. Jag tror inte att det gör. Men gött att det inte är så mycket folk här eller. Det är vi och bara vill. Ser ni högt där? Så jävla högt. Där har vi Twin Tower också. Toppen på dem. Så, då är vi tillbaka på hotellet efter en hel dag runt tornen egentligen. Som ni såg så började det droppa lite på sig i slutet, men det var inte så kallt så det var ganska okej. Speciella dagar i Kuala Lumpur, det var lite som blev som planerat, men ändå jag tror att man får ut mycket mer av den här staden när man åker dit när det inte är Ramadan. Men ändå häftig kultur, häftig arkitektur om inte annat. Mycket olika arkitektur, det är ju både modernt och gammalt och sådär. Så ändå en bra weekend eller vad man ska säga. Imorgon så åker vi vidare härifrån, så det innebär att denna vlogg är slut. Tack för att ni har tittat och sen så ses vi i nästa. Ha det bäst!